Ja, det är fint. Jag heter Rolf Peter Andersson, uteliggare. Det är fint att vara uteliggare, förutom massa bensin och såna här grejer. Och knark och knarkhandlare. När kungen Carl Gustav tog in 1 miljon ton amfetamin samt med Englands prins då, via Helsingborg och såna här tunga grejer. De har ju såna här barnorger med små barn under havsbotten i Norden, va? Och såna här tunga grejer. De är såna här golbögar och satanstyrkor och kannibaler och blotare och såna här grejer, va? De försöker döda mig fysiskt och psykiskt inifrån och hela min familj och såna här golbögar. Det är jävla tunga grejer, va? Jag är ju soldat i 6:e amfibiekompaniet, soldat Andersson, va?